Du är så välkommen till Pingstkyrkan Bengtsfors till vår möte. Idag ska jag få höra på Gunvor Björn som predikar. Jag vill först bara läsa ett bibelord. Det står så här i Jesaja 53. Vem trodde vår predikan? För vem var Herrens arm uppenbar? Som en spär planta sköt han upp inför honom. Som ett rotskott ur torr jord. Han hade varken skönhet eller majestät. När vi såg honom var hans utseende inte tilldragande. Han var föraktad, övergiven av människor. En smärtornas man. Och förtrogen med lidande. Likt den som man skyller ansiktet för. Som så föraktad att vi räknar honom för intet. Men det var våra sjukdomar han bar. Våra smärtor tog han på sig. Men när vi höll honom för var hemsökt slagen och pinad av Gud. Han var genomborrad för våra överträdelses skull. Slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom. För att vi skulle få frid. Och genom hans sår är vi helade. Vi gick alla vilse som får. Var och en gick sin väg. Men all vår skuld lade Herren på honom. Han blev misshandlad, men han ödmjukade sig. Han öppnade inte sin mun, likt ett lamm som fördes bort i slaktas. Likt ett får som är tyst inför den som klipper det. Så öppnade han inte sin mun. Genom våld och dom blev han borttagen. Vem i hans släkte besinnade när han rycktes bort från det levandes land? Blev han plågad på grund av mitt folks överträdelse? Bland det ogodaktiga fick han sin grav, men hos en rik var han i sin död. Ty han hade ingen orätt gjort, och svek fanns inte i hans mun. Tack Herre att du kan välsigna den här gudstjänsten. Välsigna oss alla, öppna våra hjärtan. Vi kan höra ditt ord. I Jesu namn. Amen. Jag känner morgonen dagen, livets sol, ljusen gör grå. När du
heter Ann-Margret Molin och jag är född här för länge sedan. Men eftersom min pappa var pastor så har vi flyttat väldigt mycket runt omkring. Så jag kom tillbaka hit när jag blev pensionär och har känslan av att nu är jag hemma. Vi hade köpt ett ställe här i utkanten av Bengtsfors som vi hade tänkt att ha som semesterboende. Men saker och ting gjorde att vi flyttade hit på heltid. Och det ångrar jag inte en dag. Det är helt fantastiskt skönt. Coronatiden kan jag tycka är mest negativ, men det finns ju vissa positiva sidor också. Man hinner att tänka efter. Man hinner reflektera över livet när man inte har så mycket runt omkring sig och stressar runt på allt möjligt. Det som är jobbigt är ju den här sociala distansen som vi ska hålla. Och det känns ju främst med tanke på barn och barnbarn. Men vi lever ju i, om vi ska säga det, rätt tid. Eftersom det finns så mycket sociala medier så man kan meddela sig med varandra den vägen. Församlingslivet blir ju lidande. Helt klart. Där har vi också att vi lever i rätt tid. Det finns ju jättemycket livesända gudstjänster och även sådana som är förinspelade. Men just det här att inte kunna träffa sina vänner i församlingen, det tycker jag nu börjar kännas smärtsamt. Hur hanterar jag den smärtan? Jag tittar ju på mycket gudstjänster, både i Sverige och utomlands. Sen kan man ju ringa sina vänner. Det är ju helt okej. Så att med teknikens hjälp så tycker jag att man kan få ur sig den smärtan faktiskt. Bönen tycker jag har fått en större betydelse nu. Nu har man ju tiden att reflektera, tänka efter på sina medmänniskor, situationen i samhället och världen över. Så att jag tycker nog att bönen har förändrats till att bli mera, vad ska jag säga, mera närvarande och mera påtagligt för min del i alla fall. Bön för mig är en kommunikation till den Gud som jag tror på. En levande Gud som jag är övertygad om att han hör bön. Det vet jag med upplevelser jag haft genom livet. Att han hör och lyssnar och svarar på bön. Inte alltid som man har tänkt sig, men ett svar får man förr eller senare. Så att bönen tycker jag det är en livlina för i många situationer. Om man inte är så van med bön, att bedja till Gud, så finns det ju en bön, Fader vår. Den kan man bedja och det gör ingenting att det är en skriven bön, en inlärd bön. Gud han lyssnar till det ändå. Så att pröva med det och be Fader vår. Vi kan be Fader vår nu. Fader vår som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder som vi också förlåter dem som är skyldiga oss. Inled oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och ärligheten i evighet. Amen.
Nu lämnar vi över till Gunvor. Då är det så här att Gunilla och Leif, de sjunger sången Du vet väl om att du är värdefull. Nu ska jag tala om för dig hur värdefull du är i Guds ögon. I Bibeln, i Nya testamentet, i Johannes 3:16 så står det så här. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Det är alltså så här att Gud, han har räddat världen genom Jesus. Den här versen som jag läste, den kallas också för Lilla Bibeln. Det är så här att många tycker att men varför ska jag, vad är det som jag har gjort som är så fel? Men det är så här att det blir fel redan väldigt tidigt här på jorden. När Adam och Eva, när de i lustgården gjorde det de inte skulle göra, de åt av kunskapens träd. Och där kom synden in i människornas liv. Och sen gick det ju några århundraden. Och sen så sände Jesus, kände Gud hit sin son Jesus för att rädda oss människor. Han fick födas hit, han fick leva som en av oss under ett antal år. De tre sista åren ungefär av sitt liv så gick han runt och berättade om hur vi skulle hitta hem till Gud. Och han undervisade sina lärjungar och lärde dem väldigt mycket också om hur de skulle förkunna och tala om för människorna efter att han inte var här hur vi skulle hitta rätt. Sen var det så här att det blev påsk. Det har gått ungefär 3 år när han hade gått runt här och då så dömde människorna honom till döden på ett kors. Han blev slagen och pinad då han fick dö på ett kors. Men det som är så fantastiskt är att han övervann döden och uppstod igen på tredje dagen. Och där på korset så tog han all din och min synd och skuld på sig. Så att vi inte skulle bli dömda av Gud. Utan han tog det i vårat ställe. Gud han sände alltså Jesus hit för att han älskade dig och mig så jättemycket. Så han ville rädda oss och räddningen det fick bli hans son. Och det är helt fantastiskt att få vara förlåten. Och nu så ska Gunilla och Leif få sjunga en jättehärlig sång om förlåtelse. Synder som blodet bär.
Jag kan berätta lite grann för dig om hur det var för mig. Jag hade gått ungefär under ett år och funderat på det här. Att jag ville lära känna Jesus mer. Jag ville att han skulle få komma in i mitt liv och vara en verklighet för mig. Och jag hade en längtan. Men jag hittade aldrig något tillfälle där någon frågade mig eller någon sa att skulle du vilja vara en kristen? Skulle du vilja ta emot Jesus som din frälsare? Det var ingen som gjorde det. Men sen efter ett år ungefär så var det ett läger igen. Jag var 14 år. Och då kom tillfället där man kunde få säga ja till Jesus. Och det var någon som bad för mig. Och jag fick känna att jag var förlåten. Jag fick uppleva en sån otrolig glädje, en sån otrolig frid i mitt tonårshjärta. Och den friden och den glädjen över att ha Jesus med i livet, det har jag haft hela mitt liv. Fast jag nu har levt ganska många år sedan jag var 14. Och det har varit så skönt att veta att man är förlåten. Och sen också att man har ett hopp för framtiden. Man vet var man ska tillbringa evigheten. Jag har en himmel som väntar på mig den dagen som jag inte finns här längre. Och det är också en stor trygghet som jag känner. Och nu vill jag rikta min fråga till dig. Vill du att jag eller någon annan ska be för dig så att du också får uppleva det här? Du måste ta kontakt med oss eller någon som du litar på som kan hjälpa dig om du känner att du vill ta emot Jesus i ditt liv. Och du får lite kontaktuppgifter här efteråt på skärmen hur du kan ta kontakt med oss. Annars tar du kontakt med någon annan. För det viktigaste det är att du får släppa in Jesus i ditt liv. Jag vill be en bön för dig innan jag slutar här. Tack Jesus för att du ser de som har lyssnat. Tack Jesus för att du vill komma in i varje människas liv. Och du vill verkligen få vara centrum i varje människas liv. Och när någon ropar på dig så svarar du aldrig nej. Utan du finns alltid där med din öppna famn. Och du finns alltid där för att stötta, hjälpa, hela. Du kan inte jämna vägen spikrak för oss. Men du är med oss genom allt, Jesus. Och det tackar vi dig för. Amen. Kvällen och möts av en vän.
Och då önskar jag dig bara Guds välsignelse och välkommen att ta kontakt med oss.